först kokar jag alltid kaffe. Och sen går jag ner i verkstaden och tittar på hur skulpturen ser ut. Sen dagen innan. Och om det är någonting som, och hur den känns, om den är lagom fuktig eller inte. Om det kanske, nu är den här väldigt fuktig, så den måste komma ut och torka en aning. Och det beror på att jag har lite grann kvar att göra på den här. Det finns lite hål här och där. Och sen måste jag ju tyvärr dela den här. För hela skulpturen ska ju bli så jättehög. Så att det går ju inte att stoppa in en nästan mellan 9 och 10 meter hög skulptur i en ugn. Första skissen så kan man se hur det kommer att se ut precis vid basen av skulpturen där man kommer in. Här är en dörr för besökare in på Folkhälsoinstitutet. Och det är också där som det finns en glasyta ut mot cykelbanan på campusområdet. Och där, det är ju jätteroligt, det tycker även personalen som har varit med i den här planeringen från Folkhälsoinstitutet, att man kommer att se det från campus in i den här trapphallen. Skulpturen kommer att ha namnet Flätade visioner. Även om jag tror att många kommer att kalla det här för trädet eller något sånt där. Jag tänker att kärt barn har många namn. Ibland just nu så tänker jag på min skulptur som gamträdet. Det ser ut som ett sånt där gammal skyddsvärt träd i skogen. Men jag tänker mig att i det här trädet eller skulpturen så finns det en massa tankar invävda. Och precis så är det ju för många människor. Man har en massa visioner som man går och funderar på. Och egentligen om alla de flätas ihop så kan det verkligen bli någonting som är större än varje sån här liten tvinnad tanke eller flätad vision. Det blir väldigt grov, skön känsla i det. Jag hoppas att många ska gå fram och ta i det och fundera på det bäst som de går runt det där, den här skulpturen. Och många som arbetar på Folkhälsoinstitutet kommer ju att gå runt den här skulpturen varje dag, flera varv. Det var precis det här jag hade tänkt göra nu. Jag skulle prova hur det skulle kunna te sig. Och det här känns jätteroligt för mig. Det var bara igår som jag la ut dem så här. Förut har jag provat dem två och två på ett rör. Att se att de går att sätta ihop så. Men här ser man den här följden som jag är ute efter. Så att jag tror att det kommer att bli riktigt bra faktiskt. Det är min. Jag tänker kombinera keramik och glas så att det kommer att hänga ihop. För att jag dels har att göra med den här personen. Att jag tycker så vansinnigt mycket om att arbeta i smält glas. Jag tycker nog bättre om keramik som uttryck och struktur och sådär. Men kombinationen tycker jag är väldigt, väldigt spännande. Och den kanske allra största drömmen är att man skulle kunna förena glas och keramik, för det blir väldigt vackert mot det svarta godset. Och kanske lite sådär ouppnåeligt också att, ja, en träd är ju sådana.